Det här är alltså när jag var gift med en man som var borta. De tillbringade allt mer tid i Tiveden, odlade upp marken som länge legat i träda och lät biodlingen växa sig stark och bli allt viktigare i deras tillvaro. De plockade bär i skogarna och skördade egna vindruvor i växthusen, skaffade en stor fruktpress och gjorde sitt eget vin fritt från kemikalier. De pendlade till kusten och livnade sig nästan enbart på vad de odlade i Tiveden eller fiskade i Marstrandsbukt. Om jag bara får leva ska jag skapa ett paradis åt dig, sa Håkan. Birgitta slutade åka på konferenser och möten för att kunna ta vara på deras gemensamma liv. Timmarna tillsammans kändes nu viktigare än någonsin. De visste båda att framtiden var osäker i och med att hans hjärta blev allt sämre. Hon fick leva 20 år tillsammans med honom innan han dog ifrån henne. Det tog flera månader innan hon förmådde författa en sammanhängande text. Jag har gått sönder. Min man har dött. Den här människan är inte jag. Jag känner inte igen mig. Jag går och väntar tills jag skriker högt. Vad väntar jag på? Jag tänker inte som jag brukade. Den kvinna som fanns vid hans sida dog när han dog. Kvarlämnade en helt annan och jag tycker inte om henne. Jag gillade mig själv till honom som jag älskade. Jag har förlorat oss båda. Så är det. Måste ta mig i kragen, röra på mig, stå upp, göra något. Jag försöker teckna hans ansikte ur minnet, men det blir inte likt. Han ser ut som han gör när jag drömmer om honom numera. Han har blivit främmande. Som när jag kysste hans kalla läppar för sista gången, 5 timmar efter hans död. Den där aningen av en främmande lukt ur hans mun. Han var inte längre till. Han var en av de döda. Vi var alltid sysselsatta med sånt som roade oss gemensamt. Jag brukade vakna och tänka, oj, har vi sovit så länge? Här har flera dyrbara timmar gått. Numera står jag och gör ingenting. Havet nedanför huset svallar. Jag väntar in nästa våg och nästa. För att tiden ska gå vandrar jag runt på ön och undviker att se bort mot båten där han brukade stå och arbeta. Jag kommer tillbaka till huset. Det är någon med döden och dörrar. Det är så svåra ögonblick just där. Nyckeln i låset, handtaget ner och dörrens stora rektangel som svänger upp mot tomheten där inne. Jag stiger in full av trots och smärta. Stänger om mig och lyssnar till tystnaden och tänker, detta är fullständigt meningslöst. Jag vägrar att leva vidare så här. Ingenting händer, jag dör inte av mig själv. Jag sitter framför hans tomma plats vid matbordet och tuggar och vill bara kräkas. Så löjligt att stoppa in föda i munnen bara för att fortsätta stirra på en tom stol. Jag far upp och ställer mig vid spisen och startar köksfläkten för att slippa höra mina ensamma käkrörelser. Han finns strax bakom mig. Jag känner honom så tydligt, men han är inte till. Jag har bränt hans kropp. Jag har strött hans aska. Allt så som han ville ha det. Han kommer aldrig mer att slå armarna kring mig och dra mig till sitt bröst. Hans friska doft är borta. Hans solbruna hud. Detta är enkla, klara fakta. Mitt förstånd begriper det. Men min kropp har ingenting fattat. Den lyssnar efter hans steg. Den gråter efter honom natt och dag. Den har inte ett ögonblicksro där den famlar efter honom i sängen om natten. Den fylls av sekundkorta glimtar av förhoppning när jag tycker att jag ser honom skymta i ögonvrån mot allt förnuft. När jag kör bil smeker min hand fortfarande som så ofta hans nacke. Vad väntar sig denna min kropp när jag tvångsmässigt stryker med handen genom tomma luften? Mina ögon ser tomrummet men förstår det inte. Handen famlar i intet över det där snaggade håret, den där mullvadslena ytan. Döden började med meddelandet från Skatteverket att de tredubblat vår skatt. Jag såg honom blekna och ta sig åt hjärtat där förmaksflinnet satt igång. Jag skyndade att kontakta vår revisor, men det var för sent. Pulsen gled upp i över 200 slag i minuten och gick inte att hejda.
Han hade haft dessa attacker tidigare. En del läkare sa att det var helt ofarligt, andra ville medicinera och några operera. Men han ville leva i fred. Han avskydde sjukvårdsapparaten och tog aldrig verksamhet ens. Stark och fri ville han leva. Eftersom han var 2 år yngre trodde jag att vi skulle få många år tillsammans. På kvällen gick anfallet över, men inte som vanligt. Något är galet, sa han olyckligt. Det känns konstigt under hjärtat. Nästa morgon låg vi som vanligt kvar i sängen och lyssnade till Kulturnytt strax före 8. Efter nyheterna kommenterade vi vad som hänt i världen. Jag kröp in till honom, som alltid mån om att få del av hans starka värme. Sedan rullade jag över på sidan med ryggen till. Då hörde jag honom säga mitt namn och det var ett andetag som gjorde mig iskall. Jag hade hört det ljudet tidigare i livet. Jag visste vad det innebar. Jag kastade mig runt och skrek att han inte fick lämna mig. Hans ögon var slutna och armarna utsträckta för att få min hjälp medan han kämpade med dessa ohyggliga andetag. Han drog in luft och stötte ut den utan att hjärtat längre rörde sig. Jag försökte slå på hans bröstkorg så hårt jag kunde. Sen gav jag konstgjord andning. Efter ett tag sköljde en blodvåg upp i hans ansikte och han sjönk strax tillbaka. Han blev blek och armarna föll långsamt ner. Jag fortsatte med den konstgjorda andningen i detta kaos där allting blev sönderslaget och ofattbart. Jag måste ringa efter hjälp. Telefonen i sovrummet var död. Jag sprang till nästa. Inte heller den fungerade. Något liknande hade aldrig hänt. Det var som en mardröm. Till sist nådde jag faxtelefonen. Jag förlorade minst en minut på detta. Han kanske förlorade sitt liv. När helikoptern och ambulansen kom var det för sent. Jag blev vansinnig av chocken. Om nätterna låg jag på hans plats i sängen, precis där han dött, och kände hur han omslöt min kropp med sin. När jag blundade såg jag hans hud sluta som ett skal kring mig och jag grät av lycka mitt i sorgen. Om dagarna hade hans huvud vid min vänstra axel. Och när jag lutade mig mot honom höll han sig fast med starka fågelklor. Jag kände trycket av hans kind mot min och vi samtalade precis som vanligt när vi var ensamma. Bland människor måste jag tänka på att inte vända mig till honom och avslöja honom. En dag var han borta från min skuldra. Jag skämtade med honom, både skrämd och lättad. Ropade Håkan Hugin, Håkan Munin. Han återkom inte. I efterhand kan jag räkna ut att det förmodligen var chocken som släppte. Nu lever sorgen sitt eget liv inom mig. Dess tyngd kändes som stora skavande stenblock. Efter några veckor ställde jag mig på alla 4 för att göra min gamla morgongymnastik som jag hade glömt. Häpen insåg jag att jag inte orkade lyfta armar och ben. Istället höll jag på att välta framåt av tyngden, precis som rödluvans varg när han störtade ner i brunnen. Och dessa tårar, denna outsigliga flod av den ständigt översvämmande sorgen. Sorg brukar avbildas som så stillsam. Ett böjt eget huvud på någon ängel med en vit liten duva på gravstenen. Min sorg är inte sådan. Den är ingen fri. Den är häftig och hugger som en yxägg genom själen. Ful är den också. De nya bittra linjerna i ansiktet, de svullna tårkanalerna. Den underligt spända halsen som måste vara sådan för att hålla den ständiga gråten i schack. Hela kroppen blir tung. Fötterna släpar på golvet, jag hör hasandet när jag förflyttar mig. Utomhus snubblar jag ideligen. Med sorgen kommer tanken. Varför ska jag fortsätta att leva? Om jag hänger mig betyder det allra högst 29 minuters plåga. Och vad är det jämfört med det liv? Jag frågar honom om han vill att jag ska komma efter. Han svarar nej. Han vill att jag ska fungera som förut. Det kan jag inte. Jag hade berättat för honom en underlig sak som hände mig för länge sedan. En avlägsen bekant visade sig i min dröm. Han kom glidande långsamt ner för ett vattendrag sittande på en flotte tillsammans med 2 andra män. Jag gled upp för på en likadan flotte. När vi passerade varandra sträckte han ut handen och grep tag i min arm. Du måste tala om för min fru att jag har det bra, sa han. Gör det. Glöm inte det.
När jag vaknade kände jag fortfarande trycket av hans hand. Lite senare samma dag fick jag veta att han förolyckats med sitt flygplan i sällskap med två andra män. När jag berättade detta för Håkan gjorde vi upp att den av oss som dog först skulle meddela sig den andra. En dag hittade jag papper i en ficka där det stod: jag har en röst ute i mitt hjärta som ropar gråt dig, jag är här. Sidan 291, sånger i Betlehem, Limer. Jag hade själv skrivit ner det ett par år tidigare, men just nu löp den gamla skrynkliga lappen upp. De gamla egyptierna trodde att man har två själar. De lämnade en liten öppning i graven, åt den ena själen att flyga igenom. Grönländarna trodde också på två själar. Om det är så kan de döda besöka oss levande och samtidigt vistas i sin nya existens. Min önskan att följa efter honom måtte mina vänner ha misstänkt. Från första dagen bildade de en kedja, bodde hos mig under var sin vecka i två månader. De stod ut med mina sammanbrott och maniska monologer om honom som dött ifrån mig. När det svarta tätnade innan mig och jag brålade fanns de där. De sa att det tar långt mer än ett år, men det blir bättre. Jag trodde dem inte. Inte förrän igår. Då satt jag med en av mina vänner som blivit änka för ett par år sedan. Hon låg och sa: jag minns hur du var. När jag ser på dig minns jag hur det kändes. Jag hade det sådär. Men det har jag inte längre. Då tänkte jag också tillbaka. Det är nu 4 månader sedan min första dag i sorgen. Nästan motvilligt inser jag att något har hänt. Visserligen är livet lika förtvivlat ödsligt som då. Sorgen är med mig minut för minut. Men när jag tänker tillbaka inser jag att smärta inte är lika omätlig som den allra första dagen. Utan att jag märkte har alltså tiden verkat. Sorgen belägrar mig fortfarande, men den har dragit sig lite längre inåt. Den ligger inte ständigt strax under ytan. Så jag fortsätter att vänta. Och det här är nu 1991 som det hände.